Ja, man söker till en tvåårig grundutbildning och efter det så kan man då söka till ett fristående tredje år. Ja, första läsåret så är det väldigt mycket grundutbildning naturligtvis. Det här är då det vi börjar med, lite enklare böcker. Och man får även lära sig då första läsåret och marmorera papper som man använder på sina böcker. Andra läsåret blir väldigt mycket med skinn. Många olika tekniker. Det är ett halvt skinnband i fransk teknik. Tredje läsåret, om man vill gå det historiska läsåret som det är. Så exempelvis som en sån här bok som är från 600-talet, bysantinsk bokbindning. Och då lär man sig hur de här olika historiska bokbanden är uppbyggda ifall man får in sådana som man då ska laga så man vet hur de är uppbyggda. Nej, vi har inga prover utan vad ni gör det eller du gör det är att skriva ett personligt brev där du talar om vem du är och varför du vill gå den här utbildningen. Ja, det som kostar det är materialet. Själva utbildningen kostar ingenting, men du måste betala det material som du använder. Första läsåret får du räkna med kanske åtminstone 3000 för ett läsår. Första läsåret så köper man gärna på sig lite verktyg och så. Ja, du kan vara här när du vill egentligen. Du har alltså fri tillgång till verkstaden även under kvällar och helger.